Hej och välkomna till mig, Hex Dragon. Idag ska vi börja med Oxygen Not Included. Tjoho! Jag ska lägga in en random seed här. Ska ta start game. Det här ska ladda en stund. Kom igen. Lite till. Nästan där. Nästan! Aha! Perfekt. Okej, du är ganska bra. Du får bli... Så, jag kallar mina... Dupes. Efter mina vänner. Vilket betyder att jag måste hitta ganska passande dupes åt dem. Den här är ganska bra för kostskink. Och sen den här. Okej, Devin, you're up. Du får bli mig. Så där. Och så ska vår koloni heta Ostburgaren. Bark. Tjoho! Okej, vi har vatten här. Vi har vatten här. Det finns en geyser där. Okej, så först måste vi kräva ut här. Vi ska sätta till double speed. Vi vill göra den här 16 bred, så 1, 2, 3, 4. Vi skriver ett hit. Vi ska dra upp ett stege. Jag måste fixa volymen lite. Sådär ja. Perfekt. Alla arbetar bra. 1, 2, 3, 4. Du. Jag vill inte förstöra mycket oxylite. Så jag ska göra så här. Vi ska göra så här. Så här. Vi går ladder så här. Vi gräver ut det här. Vi gräver ut så här. Hur ser vår luftkvalitet ut? Det är ganska ok. Jag vill helst inte behöva sätta upp en ättdämpare. Okej, det var inte en geyser där. Det betyder att det här vattnet har glitchat. Och det är inte kul, ska jag säga. Den vanliga biomen är väldigt liten.
Vi ska sätta lite nummer till Kros. Vi bygger upp stegar här. Vi behöver en pitcher pump här. De där stegarna måste dit. Oh, vi närmar oss redan slutet på första cykeln. Jag kommer att förstöra lite oxylite, men sånt är livet. Bli färdiga snabbt. Jag glömde totalt bort att bygga såna här grejer. Skynda er. Och våga inte pissa på golvet. Kom igen. Sådär ja. Vi behöver vatten till våra washbasins. Vi ska ge det här. Ska lägga det här, den här prioriteten där. Jag ska lägga ut lite kort så att man kan sova där. Sen ska jag börja utrysa det här. Då får bara gå in genom den här dörren. Okej, de där killarna kan inte komma därifrån.
ni får fixa den här knipan själv, hörni. Så där, då kan vi komma här på, så kan vi gå dit. Där var... Men ja... Det går ganska bra ändå. Jag ska inte slösa med vattnet. Mm. Vi har ganska ok med syre. Vi vill inte ta oss hit ännu. Vi vill inte att vi är typ så vi är sjuka. Nu ska vi ha mer golv. Sådär. Så den här dörren ska gå öppen. Den här ska gå öppen. Sådär ja. Ibland undrar jag. Då skulle jag ha byggt sina sängar. Så vi ska ha lite storage. Sådär. En, två, tre, fyra, fem. Den här tröjan kommer jag behöva ta bort. De här kommer då att gå och lägga sig i. Vi ska prioritera det här stället. Sådär ja. Nu ska vi se, vi har tillräckligt med kilokalorier för att klara oss ett tag till utan en food source. Sådär ja. Ska vi ta en sweep. Sådär. Vi gör så här. Vi ska gräva där. Då borde vi ha en ganska bra setup. Skulle jag tro. Vi har mera oxygen här uppe. All koldioxid samlas här. Det är inte bra. Vi ska bygga en research station. Vi ska bygga. Tiny battery, a tiny battery, och en manual generator. Så det är ju bara ting, sådär. Vi ska ge oss upp det här hålet. Något till den där stilen. Thank you.
Så det går ganska bra med mina dupes här. Vi måste börja få igång lite research. Så att vi kan få basic farming. Sen få meal preparation så att vi kan få såna tile grejer. Vi kan få en till duplikant, men jag vet inte, jag måste fixa lite stuff. Till exempel måste vi få igång den här research-grejen. Jag ska döpa om den här skedulen. Den ska heta. Oj då. Schedule. Där. De sitter lite vad som helst. Kom igen. Varför sitter min dupp helt ensam? Och så ställer han sig på andra änden av maskinen med recreation time. Ja, det här borde nog bli bra.